ClipSource hjälper företag och organisationer att få fler tittare på deras videoinnehåll genom att hjälpa dem att distribuera till flera kanaler. Vi hjälper dessutom medier och bloggare att hitta relevant innehåll på ett enklare sätt. Just nu så är det Google TV-projektet. Jag tror mycket på det. Och det jag gillar med det är tanken på en tablå som skapas utifrån nyckelord. Det jag är intresserad av där och då istället för en kanalspecifik tablå. För mig är det innehållet som är viktiga. Jag följer väldigt sällan en specifik kanal. Men om det nödvändigtvis måste räknas ut den kanal jag besöker mest så är det förmodligen SVT Play just nu. Men det kan variera. Hur får du inspiration? Vad ger inspiration? Jag måste ju läsa vad jag har skrivit. Gör det. Inspiration, just det, den sista. Ja, vad är det som ger dig inspiration, Johan? Just nu när det gäller rörlig bild så är det Google TV-projektet som jag tycker är intressant. Jag gillar den här tanken på en tablå. Förlåt, vi kör om. Tack.